God måndag och varmt välkommen tillbaka till TV8. Det känns härligt uppfriskande att få starta upp en ny vecka som innehåller lite nyheter, premiärer och annat spännande. Som exempelvis ikväll klockan 22 då vi har säsongspremiär för serien Prestige Pantbank. Men allra först väntar oss sol och salta stänk i Spanien efter pausen. Programmet presenteras av Betsson. Ja, men kolla! Vi ligger flera gånger i veckan. Ska vi ha någon pasta? Nej, vi ska ha kokpotatis. Så blir Sverige. Han är lite störd, tror jag. Parneviks, ikväll 20.00 på TV3. Han brukade håna politiker. Politicians are a lot like diapers. They should be changed frequently for the same reason. Men hans tittare hade en bättre idé. Maybe you should run for president. Kan det som började som ett skämt verkligen sluta i Vita huset? The free world will now be led by a comedian. Whoops, I was thinking Bruce Springsteen is Secretary of State. Man of the Year, torsdag 21.00 på TV8. Vi lever av jorden. Den är ursprunget till nästan allt du äter och grunden för allt vi gör. Så när du äter flingor, pasta, hamburgerbröd eller annan mat från Lantmännen så vet du att den är ansvarsfullt producerad. Håll utkik efter vår gröna grod när du handlar. Där den finns, finns bra mat från Lantmännen. Samma sak kostar inte lika mycket överallt. Men på Prisjakt jämför du priser från flera tusen butiker. Ska du vårshoppa? Jämför på Prisjakt först. På Facebook skrev Sabrina Horvath att Lidl har dålig kvalitet på allt. Hej Sabrina, det är klart att ni ska ha dålig kvalitet till påsk. Välkommen in till oss för att upptäcka att vi har alla råvaror du behöver. För jag har en riktigt god påsklunch. Just nu, 20% rabatt på hela vårt äggsortiment. Och lyxig serranoskinka för bara 19,95. Liverpool är väl knappast känt för sitt soliga och varma klimat och kanske är det just därför paret därifrån nu letar en tillflyktsort på den spanska kusten i en plats i solen.